Hej tusen modiga. Vad betyder att bli avsugd från en nioåring? Hej nioåring. Ja du, det här det kommer att bli ett kort svar faktiskt. När folk pratar om att bli avsugen så betyder det att någon suger eller slickar på en snopp. Ofta håller den personen om snoppen samtidigt som han eller hon suger eller slickar. Och det här det kan också kallas för oralsex.